Man kan fortfarande få ål på skånska julbord, trots att den är akut hotad och trots att forskarna på Internationella havsforskningsrådet ICES säger att man inte ska ta upp en endaste ål till om vi vill ha kvar några ålar i framtiden. Så varför fortsätter vi att fiska? Det lite krångliga svaret från bestämmande myndighet låter så här. Det fisket vi har, det är inom ramen för en långsiktig förvaltning och den påverkan det har på beståndet är väldigt liten jämförelsevis med vad det har varit tidigare. Om jag förstår det rätt då, så anledningen till att ni inte följer ICES råd att stoppa fisket är att man fiskar så lite? Ja, vi ser att fisket är väldigt litet och att det finns andra delar i förvaltningen också som behöver bidra till att arten ska kunna återhämta sig. Förra året fiskades det upp 135 000 kilo ål. Men hur mycket det är av hela beståndet vet man inte. Ändå gör myndigheten bedömningen att den tål att fiskas på. Av beståndet så fiskas det ju mycket mindre än vad det har gjort tidigare. Och mot bakgrund av det så gör man bedömningarna att det fisket har väldigt liten påverkan på beståndet. Hur vet du det? Det bygger ju på uppskattningar som SLU gör åt oss. Men när jag ringer SLU är beräkningarna från ålen i Östersjön så osäkra att man inte vill uppge någon siffra alls. Jättemånga forskare sitter där och säger att nej, fiska inget mer. Försiktighetsprincipen borde väl vara att nej, men då gör vi inte det. Men så resonerar inte HaV. Jo, HaV resonerar att vi har en minskningstakt som egentligen motsvarar, den går mot noll skulle jag vilja säga. För mig skulle det ändå kännas lite osäkert och lite... Det är ändå på dig som besluten ligger, eller på HaV som besluten ligger. ICES säger noll för att kunna överhuvudtaget ha kvar någon ål. Ni säger att nej, men det har minskat så mycket så att vi vågar säga att vi kan få fortsätta att fiska. Vad händer om ålen tar slut? Vems fel är det då? Det är ju förvaltningen som påverkar fisket, men sen så får man ju komma ihåg att fisket ensamt står ju inte för all påverkan, utan det finns ju många olika faktorer som påverkar ålen.